Christian, precis klivit av premiären här mot Brynäs, förlust 4-2. Tankarna just nu? Ja, jag tycker vi startar ganska bra. Ligger på dem ganska bra från start. Jag tycker vi slarvar extremt mycket i andra perioden. Drar på oss ut onödiga utvisningar gång efter gång och det straffar sig. Och sen så hittar vi inte tillbaka i den andra perioden och släpper in 4 mål, vilket inte är acceptabelt. Utan det är rent ut sagt slarv och det ska inte få hända egentligen. Men det händer idag. Jag tycker vi försöker rycka upp oss i den tredje, men det saknas kvalitet och det saknas bra chanser för att vända den här matchen. Varför blev det så då, skulle du säga? Jag vet, svårt att sätta fingret på. Jag tycker vi inte kommer upp i det riktigt, utan det är lite plojt, det är lite lamt. Det är mycket på utsidan, det är fina spel, inget krig framför mål, utan jag tycker vi slänger bort den här matchen. Du har också spelat din första match för Frölunda, SHL i Skandinavium. Vi tar början på matchen då, hur var det att kliva ut? Det var jättespeciellt. Man hade ju lite gåshud innan matchen och det var lite blandade känslor. Det är såklart väldigt speciellt för mig att spela här för den här föreningen och inför publiken i Göteborg och Skandinavium. Så att det är kul att ha det avklarat, men jag förväntar mig bättre både från mig själv och resten av laget framöver. Tack så mycket. Tack.